Hej, nu har jag tagit mig till en strand som heter Banam Gore Beach som ligger ungefär 8 kilometer ifrån hotellet där jag bor. Det här är en fantastisk strand med en stor pir som man många går och fiskar här. Det är lite blåsigt här just nu. Här ser vi Pattaya City. Inte långt härifrån. Här ser vi Old Summit, Iceland. Och höghuset ni ser där borta. Det är Le Marie, heter det. Och den ligger på Bansalay Beach. Där vi befinner oss. Där hotellet befinner sig, rättare sagt. Den vackra stranden. Jag ska promenera en bit framåt här och visa er hur vackert det är på den här stranden som vi befinner oss. Nu har vi kommit lite närmare stranden här. Promenerar på den här långa piren. Inte den här piren, men den här piren som ligger bredvid. Här har vi jättefina fiskebåtar som åker ut på natten och fiskar. Och här ser vi då den vackra stranden. Har ett litet vindkraftverk som inte verkar fungera. Har en lång badbrygga här som man kan promenera ut på. Och en ganska lång strand som är jättevacker att promenera på. De har dessutom, de kallar det här i Thailand Walking Street, en gata utan bilar som man kan promenera på. Vi kommer strax dit. Här ser ni ett par av de här vackra fiskebåtarna på väg. Någonstans, jag vet inte var. Här den lilla pyttoreska fiskehamnen. Jag vet inte vad det är för byggnad som sticker upp där bakom den gula, men vackert är det. Och nu kommer vi till stranden här. Ut på den här piren. Vattnet här är inte som ute på öarna kristallklart. Tyvärr så är det ganska snuskigt på en del ställen som man ser här. Kommer in massa, framförallt plast som man kastar i vattnet här. Det är mycket tråkigt. Jag tänker inte så mycket på miljön och naturen här. Vattnet ser smutsigare ut här, men jag tror att det beror på botten och jag tror att det beror på att det är som en liten insjö här, en pir som går in, så vattnet står stilla här. Här är gamla båtar som verkar helt övergivna. Tyvärr så har man inte alltid råd att restaurera, fixa där man låter dem stå. När man får lite pengar, man får lite råd, så kanske man fixar dem. Här har vi en vacker byggnad tycker jag. Den verkar innehålla någon sorts restaurang. Thank you.
stranden. Det som är bra här är ju också att det inte är någon stor, väldigt trafikerad väg som stör. Vilket tyvärr många stränder har här. Här har vi en stor parkering. Inte så mycket turister här idag. Det är lördag. Nej, jo, det är lördag idag. Nej, det är söndag idag. Fortfarande är thailändska turister som kommer hit från Bangkok och runt omkring. Som förmodligen åker hem idag. Tycker jag att det är många thailändare, såklart, på den här stranden. Det som är, tycker jag, ganska lyxigt är att det finns väldigt många restauranger på stranden där man kan äta massor av god mat. Framförallt är det mycket skaldjursmat om man tycker om det. Man kan få thailändsk mat, kyckling, fisk. För det mesta ganska starkt kryddat. Man kan be om att få mindre kryddat. Så får man det också. Så det ser ut så här. Man sitter i skuggan under parasoller. Maten tillagas i närheten här och är väldigt, väldigt fräsch. Färsk för dagen. I princip allting, både fisk och skaldjur och grönsaker, potatis och annat. Ris.